Hej och välkomna hem till mig på 10:e våningen på Park Hotel i Göteborg. Ni ska nu få vara med i en programserie som vi har valt att kalla Roland och Frank på bänken och Claes på Park Avenue. En sak som, som vi är överens om, det är ju inget att snacka om, att det här samhället, så som det ser ut idag och så som de har kört det i botten, så folk ligger ner i skiten. Så att de får betala alla jävla pengarna. Ja. Jag vill att ni är alldeles tysta så ni inte stör dem i deras vidlyftiga resonemang. Och nu har de sänkt för 14 år sedan eller en månad sedan, så ville de ha ett jobbskatteavdrag till Moderaterna. Och så insåg, vad i helvete, då blir det någon slags medelklassuppror. Och fy fan, de har fått skita på oss allihopa, va? Så då ska de inte ha det, utan nu ska de bli ett skattehöjarparti. Men jag menar, det är ju ingen trovärdighet. Vad jag menar är detta då, att nu, vad är framtiden? Hade min morsa levt idag, så min bästa investering hade varit, det hade varit idag att introducera henne på börsen. Jag fast mycket pengar att tjäna på den gamla tanten. Men du, i det här jävla vinstdrivande sjukvården och skolorna och allt. Det måste bli ett stopp. Ja, här igen. Nu hörde jag att de pratar om orättvisor här. Jag blir så förvirrad, för jag ser inga orättvisor. Jag menar, i alla fall inte här uppe på 10:e våningen på Park Avenue Hotel. Det finns ju ett ordspråk som heter det. Den som inget har, den får gå med rumpan bar. Ja, just. Och du vet att det är inte bara en krog som heter rumpan bar, utan vanligt folk har inte färgen att säga till dem. Beroende på att allting har tagits hand om en överbyggnad. Det är de människorna du ser i tv som kramar konsonanterna och vidgar vokalerna. Har du sett på efternamnena, Frank? Ulla Bella Segerbåge Amorin, Lena Maria Tigerstjärna Anglais eller Kurt Peder Fri. De håller på att gidra hela tiden. Och varje gång sådana gubbar som du och jag öppna käften, så säger de en gång: är det bättre i Nordkorea då? Vem fan, jag skulle inte flytta till Nordkorea. Är det bättre? Ja, det är bra jämförelse. Ja, det enda de kan jämföra sig själva med är att de är åtminstone bättre än Nordkorea. Nej, det kom någon att cykla förbi. Jag kom ihåg mig, jag bara tänkte vad det var jag skulle prata. Ja, det var symbol för den politiken som är idag. Ja, de är ute och cyklar. Om du går ut och säger, går in på krogen och säger som säger Karl Marx, så tittar de på vilket lopp går han i på Åby. Jo, men det är samma. Du kan ta sig nämn ordet solidaritet idag. Då tror folk att det är en sån jävla liten affär i Haga som sticker några jävla mössor och grytlappar. Antimakassar. Ja, det är så de tror att det är. Ja, visst. Ja, det är inte konstigt att det har blivit som det har blivit. Förlåt att jag avbryter igen. Jag vet att ni är roade av vad de har att säga. Men jag måste säga en sak. Jag tycker det är så tråkigt det här med Karl Marx. Jag tycker det är så sorgligt. Jag menar, Karl är ju död. Varför ska vi hålla på och prata om dessa döda människor? Livet ska levas, det ska inte dös. Jag kommer ihåg det där, när mossan de var igång och engagerade sig i politiken. De satt hemma vid köksborden och hade möten där också och trodde på stenhuggarna och de från Lysgyn. De satt hemma och kämpade på sina lediga stunder och de trodde på idéer. De ville gå ut och stod och propagera med både faner och fanar. Jag tänkte på en grej. Jag jobbade i min ungdom som bergsprängare. Va? Så var vi ute i Tynnered och skulle spränga där. Och så kom det en dam där och sa det: ni får sluta med den där tutande, för min lille vovve han kissar ner sig hela tiden. Och jag tror det är likadant med dig och mig, Frank, när vi öppnar käften. Så kissar en medelklassen ner sig. Men jag vill göra det. De kissar på sig. Därför att sådana människor får inte finnas. Ifrån mitt perspektiv så ser jag ingen skillnad på medelklass eller den trasproletariatiska situation som Roland och Frank befinner sig i. Men jag tror det handlar jävligt mycket om folk ska ha en chans i framtiden. Alltså så att det blir ett rättvist samhälle. Va? Så måste man förstå också historieutvecklingen med ånga, elektricitet, telegraf. Ända fram. Vad du tar i långt tillbaka. Så jävla långt börjar du inte gå. Nej, men för att komma fram. Ånga och elektricitet. Ja, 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 ja.
Men jag kan inte driva igång dem som ett gammalt jävla elverk. Nej, men nu har vi nanotekniken som kan, med den tekniken kan man bygga ett hus baklänges. Och om du tittar på tekniken som kommer nypa bort en jävla massa manuell arbetskraft. Jag skiter i din nanoteknik och jag skiter i allt det där. Jag vill ha lite jävla ranamma. Kom igen nu, gubbar. Res på er. Sparka dem i röv och ta plats. Ja, det är klart. Och ställer krav. Ja, det är klart. Men då och vik det... inte ner er. Nej, men det håller jag med om. Men idag är det ju som så, Frank. Då har vikit ner så vi ska vika upp dem igen. Ja, det är klart. Ja. Men det är ju nu för en grej. Det är ju här som drängen, vet du, som sitter på drängkammaren. Han sitter på nötter och gapar att det gör ont. Man är för lat för att resa på sig. Ungefär så som du menar. Ja. Nu var jag lite okoncentrerad. Jag hörde inte riktigt vad Frank och Roland sa. För jag satt och tänkte på någon av mina stora roller som jag ska göra sen. Så att det är ju därför jag bor så här lite finare. Därför att det har gått ganska bra för mig. Jag tar det helt ödmjukt. Jag vet vad ödmjukhet innebär. Det innebär ju att man tänker att man är bra, men man säger det inte. Då kan du räkna ut, de som ligger och här på avenyn och tigger pengar, det är fan inte mina fiender. Nej, absolut inte. Nej. Och det håller de på och tjötar i på tv-program där. Och så sitter de moderater. Nu var det stackars Tus från Rumänien som var zigeniska. Och så såg hon och försökte få upp lite pengar för att hennes barn skulle inte behöva svälta. Och hon ville inte prostituera sig. Då säger den här fräsa damen från Moderaterna. Hon är sån här genomfräs. Alltså de mummar sig över allt de här. Då sa han. Men varför skaffar ni inte ett arbete istället? Och då påminner jag mig om den anekdoten som finns i historien vid franska revolutionen. När folket svalt. Då säger Marie Antoinette. Varför kan ni inte äta bakelser istället? Det är samma jävla skit, vet du väl? Äta bakelser? Jo. Har du tagit en bakelse idag, Frank? Jag såg det mätt. Ja. Men det behöver kallt, Frank. Det är kallt, Frank. Får en gång kaffe nu. Ursäkta att jag lägger mig igen, men alltså jag hörde hur de pratade om Marie Antoinette och bakelse. Alltså jag blev så sugen på bakelse. Jag älskar bakelse. Ja, det är en av mina laster här i livet och jag håller fullkomligt med mer bakelse till folket.